alla fall, det kan man inte klaga. Det blev ett kall för att det falla, tänka på de svaga. Han gick från ord till handling med sitt attefallet prat. Och vips så hade vi fått hela 25 kvadrat. Han såg det som vi andra inte såg som något möjligt. Friggeboden framstår nu som bara ful och löjlig. Och utanför vår första kvist vi sedan bygga skall. En liten söt altan, en Stefan attefallet trall. La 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 la. Nu kommer allt i vårt liv att få plats. Spottar i näven och sen tar vi sats. Bygger och hamrar, ja snart står det klart. Ja nu har vi bråttom, vi måste sätta fart. För sen när det står färdigt ska vi fylla det med saker. Dina gamla skidor, ja och dina två kajaker. Sekretären, mora, klockan, säng och en byrå. Och din gamla vävstol kan ju få en egen vrå. Och basfiolen, limpistolen, badenstolen. Lillas gamla doxing och servisen med violen. Tusen tack till Attefall för allting som du ger. Ja nu så får vi plats med mycket, mycket, mycket mer. Tra la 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 la. Ja men julen den kan vi ju fira hos oss. Långdans kring granen är självklar förstås. Och listan på gäster kan göras så lång. För alla får plats nu på en och samma gång. Nu kan vi bjuda Stig och Bengt och Lotte, Per och Fia. Anna, Greta, Joakim, Karl-Erik, Karl och Pia. Gusten och Hans Åker, Siv, Carola, Vedervän. Ging och Jang och Bill och Bull och gamla farm och Sven. Och Sara, Margareta och Johanna, Magdalena. Emma och Kristina, Frans och Josef och Helena. Hedersgästen det är ju i alla fulla fall. Vår räddare i nöden, Stefan Attefall. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Tra-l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 a. La-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Nu ber vi att få tacka. För med det ni vill tacka. Vi tackar Stefan Attefall.